Nästa ämne blir ett panelsamtal. Varför blir det inte alltid så bra som vi vill? Varför hänger inte vision och verklighet för arkitekturen alltid ihop? Och hur kan man samverka bättre för att få ett slutresultat som medborgaren tycker om? Och för att tala om detta ämne så vill jag med varm hand välkomna upp på scenen inga mindre än Carolina Kaiser, stadsarkitekt i Stockholms stad. Sara Westin, forskare vid Institutet för bostad och urbanforskning på Uppsala universitet. Och hon har doktorerat på den här klyftan mellan ideal och realitet i stadsplanering och arkitektur. Carl Mossfeldt, tidigare vd Tällberg Foundation, och Emily Wade, landskapsarkitekt och delägare i landskapslaget. Och så är hon representant i IFLA, som är den internationella federationen för landskapsarkitekter. De senaste åren har hon arbetat mycket med Stockholms stad och Trafikverket också. Så nu fick jag med allting, tror jag. Välkomna upp allesammans. Ja. Tack. Ja, ska vi kanske börja med att reagera på vad vi precis hörde? Blev du inspirerad? Vi har ju mött McAfee flera gånger i år, och hon är oerhört inspirerande. Alltså att få 100 000 medborgare att delta aktivt i en planeringsprocess, det kallar jag dialogprojekt. Mm. Det är ju inte bara att lyssna utan också att göra. Och det, just att det var aktivt. Mm. Och att idén var ju inte bara att lyssna utan faktiskt att svara på alla de här initiativen. Mm. Ja, det är ju som en fantastisk förebild. Skulle det gå att genomföra i Sverige? Frågar du mig? Ja, nu går jag vidare här i raden. Mm. Ja. Ja, frågar du mig? Ja, säger jag bara förstås. Den frågan vill jag passa på eftersom jag inte är praktiker eller politiker. Men som forskare, det som slog mig, om du ber mig kommentera, det var jätteintressant. Jag har också varit i Vancouver. Jag har också kompisar där på Facebook som jag får dagliga uppdateringar om, alltså aktivism. Verkligen. Så det som slog mig är hur, om vi pratar om glappet mellan vision och verklighet, de här begreppen är ju inte som en glappet mellan avståndet mellan en stol och ett bord som en naturvetare skulle kunna ganska lätt definiera och sen gå vidare. Vi har att göra med ord. Visionen är alltid liksom lite luddig så att vi ska kunna komma överens. Verkligheten också är väldigt beroende på vem man frågar. Så det som slog mig var att vad fint och bra det har blivit såklart. Och de hade ju ambitioner också att få in alla möjliga inkomstgrupper. Men att det är the most livable city men the least affordable. Så jag tänker att beroende på vem man frågar så är Vancouver en katastrof som stadsmiljö och ett väldigt lyckat exempel. Och det har att göra med, som du har sagt, ekonomismens tidevarv. Alltså när, om man har pengar så klarar man sig bra. Det gäller ju även för Stockholm och svenska städer. Mm. Så det slog mig, det här. Vems verklighet är det vi pratar om? Mm. Ja, Carl, håller du med om det? Det är lite av din poäng här idag också med begreppen och de olika uppfattningarna som vi har. Att vi måste våga utmana oss själva lite grann. Jag är väldigt positiv till det som sades och det som har gjorts, men jag vill varna för en tendens, inte minst i Sverige, att titta ut och titta vad mycket bra som görs där ute. För när du börjar gräva i de här projekten under ytan så finns det väldigt mycket som görs i Sverige som är minst lika bra. Och mycket av det du ställer från går att göra i Sverige, mycket av det görs i Sverige. Är det inte bra att titta på allt då? Jo, givetvis. Men det gäller att också en attityd där du inte allt för mycket spelar ner och är blind för den kompetens du själv sitter på och de fördelar du har i Sverige. Mm. Jag tycker vi kan titta bara lite längre västerut än vad vi befinner oss idag, Göteborg, där man just jobbar på ett jätteintressant sätt i Älvstadsprojektet. Med att verkligen försöka se hur en dialog med aktörer som inte bara är generella medborgare utan aktörer som också kan så småningom bli faktiska verksamhetsutövare på området. Det tycker jag är ett väldigt intressant exempel nu som vi säkert kommer att återkomma till under diskussionen här. Men jag tycker vi kan få börja med det. Berätta, hur har ni arbetat där? Ja. Jag vet inte om du, Carl, du har ju också inne på det här, om du vill inleda eller om jag ska... Jag kan börja. Ja. Jag tänkte så här, inför idag så har jag funderat lite grann, vad är det för någonting som vi gör i vår verktygslåda som är en process som vi kan ha användning av framöver?
Och lite för att illustrera det, bland annat med Göteborg då kan man säga, så tycker jag att någonting som arkitektkåren har, det är ju skissandet. Skissen är en form av att förhålla sig till förutsättningarna. Det är ett sätt att testa olika idéer och faktiskt nå ett resultat. Och det vi kan se nu, till exempel i Göteborg i det här Älvstadsprojektet, då, det är att skissandet i sig inte bara bedrivs av arkitekterna, utan att man bjuder in andra aktörer att vara med och skissa. Vara med och formulera det här programmet och vara med i själva designprocessen för att förhoppningsvis kunna svara mot de önskningar man har framöver. Då. Mm. Carl? Nu råkar jag kunna den området ganska väl, och det är en bra illustration på en ansats att plocka in alternativ kunskap och syntetisera den, men som också då väldigt tydligt sätter fingret på svårigheten som varit här uppe här hela tiden, som är då var ligger makten då i den processen? Och Älvstrandsmodellen har ju också fått delvis legitim kritik för att man lämnar för mycket makt till privata aktörer och deras intressen, som återkommande tema här. Och där skulle mitt inlägg vara att eftersom så mycket har handlat om arkitektens roll och inflytande och blir det som vi vill. Om vi börjar med att vi är ett arkitektkåren då. Jag tror inte det blir som politiken vill heller, men om vi börjar med arkitekterna då. Så ser jag ett generellt problem som handlar om vår förståelse av makt. Makt är ändå ganska enkelt ur ett perspektiv, och det är att du får den makt som motsvarar det ansvar du vill att ta. Frågan är inte vilken makt kan jag få, utan frågan är vilket ansvar är jag villig att ta. Och makt får de som är villiga att ta ansvar för risker andra inte vill ta ansvar för. Väldigt banalt, min 4-åriga dotter kommer springande till mig när det är mörkt. Hon blir rädd, kan inte kontrollera sin verklighet och vill att jag ska ge henne trygghet. När jag var vd och kände att det var frågor jag inte kunde handskas med, så gick jag till min ordförande. Så systemets hierarki beror av vem som är villig att ta ansvar för de risker andra inte vill att ta ansvar för. Arkitektens dilemma har varit att man kommer ur en tradition där man tittar på en fysisk struktur i en värld där de stora riskerna ligger i ekonomiska, finansiella och mänskliga flöden. Där är dilemmat. Och frågan tillbaka till kåren är då inte varför får ni inte makt, utan varför tar ni inte större ansvar? Medvetet provokativt. Mm. En bra fråga. Vad säger du, Carolina Kaiser? Jo, men jag håller delvis med om det där. Det är ju otroligt viktigt att inte hålla på och hitta vilka motparter man har i hela den här jättefrågan, varför blir det inte så bra som vi vill? För det är vi ganska bra på. Det är de det är fel på. Det kanske är byggherrarna, eller så är det byggentreprenörerna, eller så är det då någon annan som Christer pratade om i morse här. Utan jag tror att det handlar om att man måste hitta gemensamma mål. Och de målen måste man hitta ganska snabbt. Och där behöver man ta ansvar. Alltså inte vänta på att få frågan. Och inte bli sur för att man inte får frågan förrän sist. Utan man ska ju kliva fram och ta den först. Mm. Och så bolla upp alla problem. För man har man gemensamma mål, då har man ju gemensamma problem. Och då tänker jag också på det här med systemet. Och i förmiddags då så pratades det ju väldigt mycket om de här olika regelstrukturerna. Och då tänker jag så här. Att om man vet vart man vill, då vet man vad man ska använda reglerna till. Vi ska ju inte jobba i alla våra yrkesroller för att uppfylla någon sorts regelsystem som annars står tomt och tickar. Utan vi ska ju använda det som ett verktyg. Och då gäller det att veta vart man vill. Ja, och ni har ju gjort det här väldigt på ett praktiskt sätt också i Stockholms stad. Du ska få berätta mer om det alldeles strax. Men jag tänker, Sara Westin, du har ju använt psykoanalysen delvis i din forskning. Mm. Vet människan vad hon vill? Frågar du Freud så är svaret nej. Men jag använder psykoanalysen som en form av ideologikritik i min avhandling som kom för 4 år sedan. Då, där jag tittar på arkitekturprofessionen. Jag är inte själv arkitekt, det är just därför jag kan liksom titta på det utifrån. Men det är lite riskabelt, men arkitekturprofessionens tankestil. Och här vill jag liksom
gräva lite bakom vad arkitekter idag säger att de vill. Alltså att skapa livliga, stadsmässiga och blandade miljöer. Och att ha lämnat modernismen. När man ser, när läser uttryck och sätt att se, så ser man att väldigt mycket av modernismen och det här uppdelandet finns kvar i tanken. Även om man säger att man ska blanda, så först separerar man för att kunna ha ett analysschema. Sådär. Så att väldigt mycket att trögheter finns kvar. Alltså retoriken kan ändras snabbare. Men jag vill passa på att säga, för det känns, jag har föreläst mycket om min avhandling som heter Planerat, allt för planerat. Där jag liksom, Claes Kaldenby som har recenserat den sa att jag var mer orättvis mot arkitekter, medvetet orättvis. Så att det är liksom inte egentligen något problem, för jag säger att jag är det. För att jag vill gå på djupet med vad är det i arkitekters sätt att tänka som lägger krokben för en trivsam stadsmiljö och skapa alienation som under 1900-talet stadsbyggnaderna har gjort väldigt mycket. Och då går jag in på såklart mycket arkitekters fel, så att säga, även om jag inte säger att jag skulle kunna göra det bättre själv. Att man tillrättalägger, ordnar, och att det är en visuell konstart. Och redan vision, verklighetsgrappet finns inbyggd, helt omöjligt att komma ifrån, för det arkitektur är en visuell konstart där det finns ett glapp mellan ritning och byggnad. Man kan bara uppleva hela verket med kroppen och alla sinnen först när det är för sent. Det skiljer arkitekter från andra konstnärer. Så John Dewey, en filosof, har sagt att arkitekter är handikappade gentemot kompositörer, skulptörer. De kan ju ändra lite mer stråkar där och så här under tiden. Går det att handikappanpassa branschen då? Ja, just det. Ja, eller kanske att lite mer insikt i sitt handikapp för att inte göra, eller tro att man ska kunna hela tiden, vi kan överkomma det här glappet. Och så hela tiden ramla ner och tänka, ah, det blev inte som vi hade tänkt. Det ingår i planeringen. Men jag skulle vilja säga, och nu säger jag inte det här för att smöra, bara för att jag får en middag ikväll och sådär, att jag inte säger att det är arkitekternas fel. Men 4 år efter avhandlingen så har jag insett så mycket när jag har vidgat blicken till det politisk-ekonomiska systemet och nyliberalismen som vi lever i idag, som dominerar, så har jag sett, det är inte för planerat, det är för lite planerat, så att säga. För nu, man är inspirerad av Jane Jacobs och det ska vara så spontant och organiskt. På 50-talet när Jacobs skrev så var det marknaden som gjorde det myllrande och sådär blandat. Idag skapar det homogenitet, så idag, och en polariserad stad. Så idag skulle jag säga snarare att det är för lite planerat, så att säga. Mm. Strax, Carolina, jag tänkte bara fråga Carl för att anknyta till det. Du säger ju, när vi pratar om det här funktionshindret då, som kanske inte bara gäller arkitekter, specifikt gör det väl det här då, när man inte kan kliva in i sina byggnader innan de finns, men också att vi människor har ett problem med att definiera verkligheten. Du har sagt så här att man kan välja att förändra, men det krävs en förändring för att kunna välja. Vad menar du med det? Mm. Så det, idén är att vi sitter alla fast i våra självbilder. Frågan vilket problem ser jag föregår alltid frågan vad ska jag göra? Och om man börjar med frågan vad ska jag göra, så glömmer man bort att man har gjort antaganden som man inte ser själv. Och det jag menar är att arkitektyrket nu, och nu tar jag den provokativa rollen för sakens skull. Samhället, den fysiska struktur är lite som svampar. Vilken svamp som kommer upp var beror av vilket museum som finns. Och därför måste man jobba med museet för att få de svampar man vill ha där man vill ha dem. Och museet i samhället är, måste man förstå i termer av ekonomiska, mänskliga flöden av kunskap, nästan som handelsteoretiskt. Och ser du inte museet, då blir du väldigt dålig på att odla svamp. Och där finns det en konflikt i självbilden när man har vant sig i generationer, i årtusenden, att titta på svampens form och samspelet mellan formen, när museet är det som verkligen styr. Och när du tittar på vilka är det då som har makten, jag håller inte riktigt med om detta enkla klagen på nyliberalismen. Det är ingen som har bestämt att nu ska marknaden bestämma. Utan vad som har skett de sista 50 åren är en enorm decentralisering av makt. Vi ser det i finanssystem, vi ser det i informationssystem. Och då är det de facto så att mångfalden av aktörer bestämmer. Och det kanaliseras genom marknaden. Så är det bara. Nu måste alla andra förhålla sig till det.
och lära sig styra det museet i rätt riktning. Och där tror jag man har ett handikapp om ens profession har byggt sin identitet i svampens form. Fast ingenting är ju konstant, Carolina också. Makt. Och de här museerna kan man ju också vara med och förändra, eller hur? Definitivt, ja. Och man måste förändra dem. Måste förändra dem, ja. Men vad säger du om de här teorierna? Ja, men det är ju jätteroligt att höra. Mm. Jag tycker att vi behöver ju kritik, men den här... Att vi arkitekter är handikappade, det vet vi ju så att säga på många olika sätt. Men jag tänker på det du säger att vårt målet för vårt arbete är objektet. Och att i och med att vi inte har objektet förrän det är byggt av någon annan med oss med i bästa fall, så kan vi inte förhålla oss till det. Men då måste jag säga att då tycker jag att man har en alldeles för snäv uppfattning om vad som är arkitektur. För arkitekturen är ju framför allt processen, tänker jag. Och det är ju det som är, det är ju det vi jobbar med allihop. Och det är ju i den processen som vi kan bjuda in alla till att vara med och just ha den här dialogen. Och det behöver man inte... Alltså, största faran med att det skulle vattnas ur eller att man skulle lämna ifrån sig makt eller hela det resonemanget, det handlar om förväntan. Alltså vad man förväntar sig. Och man förväntar sig att stadsbyggnadskontoret i Stockholm bara vill ha si och så för att det ska bli byggt, då är man ju liksom fast i det. Och om man då jobbar stenhårt mot den förväntansbilden, då tycker jag det är liksom slöseri. Säg istället vad man vill ha. Det är det jag menar med gemensamma mål. Det låter ju så otroligt platt, patetiskt och enkelt, men det är, vart vill vi, vad vill vi ha? Hur ska vi komma dit? Så enkelt kan jag ändå tycka att det är. Och i den processen så kanske det här ansvarstagandet på något sätt växer fram också. Jag tänkte, dina skisser är väl en utmärkt tillämpning på ansvarsfördelningen, inte det också? Absolut, jag tycker att det är ett sätt att få verkstad i det hela. Men jag skulle vilja också replikera på både begreppet makt, vilken makt man tar sig, och rollen av arkitekturen i sig. Jag är landskapsarkitekt och jag jobbar på ett kontor där vi har planeringsarkitekter, landskapsarkitekter och arkitekter. Inga inredningsarkitekter. Och jag ser ju att vår gemensamma roll, det är ju naturligtvis att hantera rumsliga frågor. Men det jag också ser, som jag har saknat lite i diskussionen idag här, det är att om man säger på sidan, vi som står på marken och funderar över rätt mycket om av strukturerna, då skulle jag säga att mycket av lösningen i att bygga så kallad hållbart eller dynamisk stad idag, det är just att förstå att om det är någonting där staden eller samhället ska gå in och säga att man har initiativ, så är det i de offentliga rummen och den här allas jämlika rätt att röra sig runt om i staden. Så jag tycker att dels det här att vi bör var noga med att faktiskt använda andra begrepp än bara byggnader när vi pratar om arkitektur. Och jag tror alla menar det kanske, men jag tror vi måste vara lite viktigare att kommunicera det utåt i samhället också. Att vi också formger och bär det som sker i stadens rum. Det är det ena. Och sen så, om jag får replikera på det här med makt också, så kan jag tycka att jag håller med i den iakttagelsen att arkitekter väldigt mycket har tittat på svampen, verkligen. Men jag tror att vi börjar att ta oss ner i museet. För det vi kan se idag, det är faktiskt ganska många exempel i samhället där arkitekter går in i politiken, där man försöker att skapa ett samtal kring till exempel det offentliga rummet. Och den vetskapen att man måste ta sig en roll för att få någonting att säga till om, tror jag är, det ligger liksom i tiden. Där har vi i alla fall hoppat på tåget. Carl? Jag skulle bredda det för att komma till nästa bit. Det blir inte som arkitekterna vill, men det blir inte som politiken vill heller. För de har samma problem. Vad som har hänt är att museet styr, och det styrs i väldigt hög utsträckning av finansiella och juridiska strukturer. Och de är väldigt bra på att styra den sortens mångfald av strömningar etc. Och här har vi ett kunskapsgap både inom arkitektkåren och inom politikerkåren. Så när arkitekterna tar hand med politikerna så är man ensamma tillsammans och sken går en annan väg. Alltså, vi kan byta språk, men språk som inte uppbackar koncept vi lever är tomt språk.
Så här måste man också förflytta sin självbild och sin kunskapsbas. Och det jag söker är den första sammanslagning som kan ske i Sverige mellan ett arkitektkontor, en juridikfirma och en investmentbank. Dit måste vi komma. Och helst driva det i stiftelseform med politisk förankring. Det är ett seriöst förslag. Ja, du har lite att göra när du kommer hem sen. Sara, finns det någon metod, någon tankeform som man kan för att se museet på ett annat sätt än vad vi lyckas med idag? För det första så känner inte jag till det där med just det ordet, det är så obildad biologi. Men, rotsystemet. Ja, rotsystemet. Ja, just det. Men som du sa, juridik och ekonomi. Det är alltså de här som faktiskt inte ser. Och när jag tänker på, för jag har ju forskat under många år om vision och verklighetsgrappet på ett liksom, filosofiskt sätt. Men mer och mer kommit in, slängts in såklart i verkligheten för att jag är samhällsvetare och känner att jag vill göra nytta på något sätt. Och jag har ju mer börjat, om jag då förut i avhandlingen översatte glappet mellan vision och verklighet till arkitektens öga, som jag kallar det för visuellt, och som är också uppifrån lite, och planörens kropp, alltså det här att vi är en kropp också, och vi saker också som kan vara negativt kan vi tycka om, alltså allt som är smutsigt och det kan ju vara lockande också så där. Men jag har mer börjat kommit till tänka det som ett glapp mellan retorik och praktik, och det tänkte jag, du sa tomma ord, det här är ju, det är karaktäriserande för det politiska språket, som planering, arkitektur, alltså är ju politik på det sättet. Trygghet, hållbarhet, statsmässighet, mångfald, blandning. Alla de här är väldigt fluffiga och det är nödvändigt, för att annars kan vi inte komma överens. Så alla har sin, ja, det här gör vi nu. Men vad gör vi egentligen? Och det här vet vi kanske inte eller om. Men när man kan utvärdera och se, det kommer en alldeles färsk avhandling på Uppsala universitet av Jon Lloyd, som undersökt Stockholms stads sociala ambitioner med en stad i världsklass, ett Stockholm i världsklass, för vem, hur och för vem heter den, och det är ett ganska dystert resultat i den, att det är i hållbarhetsbenen och i, så är det ekonomiska som styr mest, man inordnar de andra under det här, och som man säger att man ska integrera, men man, samtidigt så låter man bygga sådana här reservat för, det är jättedyrt att bo till exempel i norra Djurgårdsstaden. Så att man säger, och det här är att det, var finns det någonstans att bo för de med låga inkomster? Om man renoverar miljonprogrammet, det säger man ska gå med hänsyn till det sociala och miljömässiga. Jag har sett på nära håll hur det är rakt mot det sociala och det miljömässiga. Man river ut parkettgolv alltså, för att det är ekonomiskt försvarbart så att säga, och sen och hyresgästerna måste flytta, så det här ordet renovräkning, renovering, vräkning, det kommer faktiskt från en aktivist i Vancouver, Renoviction, där man downtown, där man började renovera. Det här är lite skuggsidan av stadsplanering. Det här är inga speciellt långa paneler, men Carolina, du är ju då praktikern som står här och ska se museet och förändra det. Ja, det är ett ansvar som vilar bland annat på dina axlar. Vad har du för reflektioner i praktiken? Hur tycker du att det korrelerar mot det som vi har pratat om? Ja, men allt som kommer upp här är fruktansvärt viktigt. Det offentliga rummet som gemensam plattform för det här samtalet jag är ute efter, det är ju helt nödvändigt. För där kan ju både ekonomin och den som inte har tillräckligt med alltså, som har svårt att få råd att hitta en stor lägenhet så att säga, kliva ut i det offentliga rummet och föra en diskussion där som angår alla, som också är lätt att prata om. Jag tänker också, men igen så tror jag att det är jätteviktigt att hitta de goda exemplen. I Stockholm har vi en jättestor utmaning nu att faktiskt ta oss an det här, den sociala sidan av planeringen och byggandet. Och nu hörde vi Roger Mogert i förmiddags som faktiskt pratar om att koppla ihop ekonomi och markanvisningspolitik med den planering som man också säger inte ska ske för objekt, mellan objekt till objekt, alltså hus för hus i små skräddarsydda detaljplaner, utan vi kommer jobba med större områden som också kan föregå markanvisningen. Det är ju jättebra verktyg som vi har att jobba med i Stockholm
nu då. Och då måste vi visa, alltså det räcker ju inte med att det är bra och att det står i stadens budget nu eller finns i det här planeringsdirektivet, utan vi måste ju kunna peka på hur ser det ut då? Alltså, var gör vi det? Vilket kvarter börjar vi? Liksom? Det är bara att sätta igång. Och det är därför jag verkligen mån om det här praktiska. Man måste göra, man måste vara aktiv, man måste fatta vad man gör och så får man vara kritisk. Liksom. Men det går inte bara att sitta och leta efter skurkarna, utan det här ansvaret som du pratar om, att man måste ta det. Man måste ju, det måste man ju verkligen göra. Mm. Det är ju i aktiviteten och risken är ju då att man gör fel. Men gör man inget, ja, då blir det värre. Det får tyvärr bli slutord, säkert. Eller det var ett gott slutord, men tiden har runnit ut. Ja, Carl fick in sista där. Tack så hemskt mycket. En varm applåd för panelen.